Ja, lite mer komplicerad. Vi har en 0,5 där. Det betyder halv. Så halva på 4 är 2x. Alltså en halv av 4x är 2x. Och sen en halv av 1 är ju en halv. Är lika med. Vi har ju 2 där. Positiv 2, så det är inte viktigt med tecken just nu. Så vi har ju nej adderat med. Inte lika med. Addera med 4, subtraher med. Hälften av 2 är 1, så har vi bara x kvar där. Så 1x är lika med. Det är bara att få bort parentesen där. Så. Nu samlar vi alla med x och alla som är utan med x. Så har vi x addera med 4,5. Okay. Den och den är x och den här är 4,5. Är lika med 4,5 subtraherat 2,5 x. Minst är ju x. Där har vi x här. Subtraherar med x. Och sen den vill vi inte ha. Så negativ 4,5. Negativ 4,5. Och det här är 0. Den där är också 0. Så har vi 0 är lika med negativ 3,5x. Och så det spelar ingen roll nu egentligen. Så av vår x nu är 0. Där var negativ 3,5 gånger någonting ska vara 0. Det måste vara 0.